Varmt välkomna till Quizaleta och det kanske största prestigemötet hittills, i alla fall sett till prestation i tidigare avsnitt och tävlingar, nämligen en fight mellan Leonard Jägerskiöld och Adam Nilsson och Jonas Dahlqvist och Rami Nouri. Det här är de två lagen som alltså inte har förlorat ännu. Får vi se om det blir så idag. Det kan ju faktiskt bli oavgjort och vinnaren här, eller om det blir oavgjort, då är det faktiskt fördel er för ni har bättre målskillnad. Men vinnaren här går ju direkt till semifinal. Och jag har aldrig varit med om så mycket försök till psykningar heller som det har varit här innan. Det är väl framförallt Jonas. Ja. Ramen är ju snäll, vi är vad vi är, men Jonas är ju en tölp liksom. Jag har bara varit artig, ärligt talat. Jag har sagt att de är jätteduktiga. Jag är imponerad av Leo framförallt. Ödmjukheten klär dig typ. Att han liksom, att hans psyke pallar det här. Jag trodde att förlora klär inte dig. Vem är, det får vi ju se sen, du har ju inte sett det tidigare, men i det här sammanhanget, men vem som är den sämsta förloraren? Det är nog Jonas. Nej, jag bryr mig inte. Jag har inget tävlingsdö. Jag har aldrig haft. Jag skiter fullständigt om jag vinner eller förlorar. Alltid. Nej. Kan vara Ramin för att han är snällast på pappret. Ja, mm. Och värsta vinnaren då? Ja, det är Leo. Rakt av. Ja. Säkert. Ja. Ja. Mm. Jag känner att det finns liksom en speciell anspänning här. Det här är ju en redaktionell grej också. Ja. Vi tre kommer, här jobbar ju där. Så skulle Leos lag förlora, då är han ju inte topp två på redaktionen till exempel. Nej, vilket skulle vara jobbigt på arbetsplatsen. Det skulle göra ont i hjärta och själ. Ja. Ja. Alla fyra här har ju jobbat för Discovery också. Mm. Vilket gör att det blir ännu mer speciellt, kanske. Ja, det är ju ett Discovery Derby, får man säga. Ja, precis. Ja. Derby della Discovery, får vi väl kalla det här. Vi får se hur mycket sura miner och mycket hån det blir efter vi har utsett en vinnare. Eller om det blir då oavgjort, det får vi se. Vi ska precis som vanligt inleda med en uppvärmning. Och vi börjar ju med slantsingling då. Och jag vänder mig till Leo. Du vänder mig till Adam. Men kronan. Oj. Det blev krona. Ja, de vann om den också. Ja, det var det jag visste. De tar det där. Ja, men de är otroliga. Det var 1,05 att de skulle vinna. Ja, nej, men det visste man ju. Ja. Vilken är krona och klaver på de nya pengarna? Jag har inte ens sett en sån där pengar. Nej, det här är ju... Ja, men det går bra för dig nu. Nej, men nu... Jag har aldrig sett pengar i min. Vilken är det? Så här ser femman ut då. Ja, jag vet inte om tittarna. Nej, det syns. Det är dålig tv nu. Ja. Ja. Vi såg inte heller sett dem. Arbe krona. Arbe krona. Ja, precis. Ja. Nej, men det är krona på låt dem köra bara. Låt dem köra. Temat vi har då på uppvärmningen är ju VM-skrällar eller VM-floppar. Så då vill jag höra vad ni vill välja och om ni vill då börja eller att de ska börja. VM-skrällar eller VM-floppar. Här känns det inte som att det finns någon styrka eller svaghet hos dem. Nej, det vi kan inte utgå ifrån den taktiken. Alltså det är två supernördar utan liv, så de kommer ju liksom sätta det var en var den är. Ska vi köra floppar eller? Är det så? Ja. Du är åt andra hållet. Ja, men inte det är oenighet redan från början. Bestämde. Nej, men då kör vi skrällarna. Vi kör skrällarna. Ni kör VM-skrällarna och då får ni VM-flopparna. Vill ni börja eller vill ni att de ska börja? Vi börjar tydligen. Mm. Okay. Då drar vi igång uppvärmning. VM-skrällar valde ni alltså och ni vet hur det går till. Jag läser upp tre frågor. Alla frågor har två svar i sig. När jag har läst frågorna så har ni 90 sekunder på er och så kommer ni se dem där. Mm. Och sen vill jag att ni svarar helt enkelt. Är ni redo? Mm. Säkert. Ja, då kör vi igång. Första frågan låter så här. Jos Hiddink ledde under 2002 Sydkorea till en imponerande fjärdeplats under hemma-VM. Nämn två andra länder som han varit förbundskapten över under ett världsmästerskap. Australien, Holland. Två låter så här. Vid tre tillfällen har afrikanska lag tagit sig till kvartsfinal i VM. Men vilka två afrikanska länder har deltagit i flest VM-slutspel? Och fråga tre låter så här. Kanske den största skrällen av dem alla är Costa Rica som tog sig till kvartsfinal under VM 2014. De lottades i dödens grupp tillsammans med England, Uruguay och Italien. Hur många poäng tog de i gruppen och vilka slog de ut i åttondelsfinalen? Och där går klockan igång. Är det... Fyra eller fem poäng. Fem för känslan. Två kryss, en seger. Ja. Eller var det tre kryss?
Går man vidare på det? England gick det ju inte bra för överhuvudtaget, det minns jag. Nej, Uruguay, Costa Rica. Uruguay, alltså jag vill ju se 5 pinnar alltså. Låt oss den se ut som en. Driver du? Det var ju det. Tror du? Jag såg och läste inget. Och vilka slår nu ut åttondelen? Vilka kan de slå ut åttondelen? De möter ju Holland i kvarten ju. Eller Nederländerna, ja. Vi säger Holland, hoppas det är okej. Vilka fan slår ut? Vänta, 5! Jag var ju i Costa Rica på vår FIFA-turnering. Det här mästerskapet. Ja, jag vet. Okej. 30 sekunder kvar. Då jag fick möta Grekland i åttondel. Men... För då, och då, den gruppen möttes. Vilka var i Greklands grupp? Gick inte Grekland vidare? Jo. Nu håller de på med lite stickspår här. Vi kör. Ja. Grekland känns rimligt. Det kan vara fel alltså. Men det är Greklands grupp i alla fall. Vilka fan var i Greklands grupp? Greklands grupp. Det där vet vi. Var... Är vi överens om det? Ja, det där känns rimligt. Nigeria, Kamerun, Australien, Holland. 5 poäng. Grekland. Ja, det är Greklands grupp. Jag vet det. Eller 4 poäng. Jag vet inte. Kör 4 då. 4 poäng. En jättesvår fråga. Då ska vi se. Vi börjar med första frågan då. Nämn 2 andra länder som Hiddink varit förbundskapten över under ett världsmästerskap. Australien och Holland. Mm. Jag kan säga Nederländerna om det krävs. Ja, vi får se. Så kinkar jag. Så ni Nederländerna och Holland. Ja, det ni svarade Australien och Holland / Nederländerna där. Yes. Fråga 2 då. Vilka 2 afrikanska länder har deltagit i flest VM-slutspel? Nigeria och Kamerun. Där undrar jag om Nigeria faktiskt gjorde sitt första 94. Vi kanske tabbade oss. Men det får vi se. Mm. Och så hade vi då hur många poäng tog Costa Rica i gruppen och vilka slog de ut i åttondelen? Vi säger 4 poäng och Grekland. Ja, och då ska vi ge er poäng. Ni hade nästan full pott. Holland och Australien är ju rätt. Kamerun och Nigeria är ju rätt. 7 VM-slutspel har ju Kamerun. Nigeria har 6. Och poängen där hade ni fel. Det är ju kanske inte jättelätt att komma ihåg. 7 poäng. Sju poäng. Men Grekland var ju rätt. Grekland var fint. Så att det är väldigt starkt. 5 av 6 poäng. Ja, det är bra. Vilka är 3 på den där Afrikalistan? Är det Egypten som ligger efter? Eller vilka... Ja, det har jag inte på uppstuds. Du kan briljera. Det kan vara vad du borde Leo veta, tänkte jag. Algeriet. Bra start. Då är det dags för er då. VM-floppar. Jaha. De kan ju se sina jävla frågor. Ja, precis. Men det, vi kan ge dem det. Ja, vi kan få det. Ja, ja. Väldigt bra gjort av er här. Måste säga. Ja, är ni redo? Ja, visst. Ja. Ja, då läser jag upp frågorna. VM 1990 var ett misslyckande för svensk del då man förlorade samtliga gruppspelsmatcher med 1-2. Vem gjorde Sveriges mål mot Costa Rica i den sista gruppspelsmatchen och vem ersatte Olle Nordin som förbundskapten efter mästerskapet? Fråga 2 lyder så här. Under VM 2006 var Brasilien favorittippade men föll mot Frankrike i kvartsfinalen. Ronaldo slog under turneringen målrekordet i VM, ett rekord som just nu innehas av Miroslav Klose. Hur många VM-mål ligger Kloses rekord på och vem var Brasiliens förbundskapten under VM 2006? Sista frågan lyder så här. Hur många regerande mästare har åkt ut i gruppen av de 5 VM-slutspel som spelats under 2000-talet? Och vad kallas Brasiliens förlust mot Uruguay i VM 1950? Där går klockan igång. Det var svårare. Det var svårare. Ja, det tycker vi. Vi får se om Jonas tycks samma sak. Förbundskapten 2006. Alltså Klose, är det inte så att Ronaldo har gjort 14 och Klose har gjort 15? Ja, det är vad jag har skrivit. 14 och 15. Från början var det ju Just Fontaine. Ja, och sen 1 minut kvar. Från 58, det är 12 på honom. Ja. Ja, men jag har också 14 och 15 har jag skrivit. Och... VM 06. Jag tänkte också på Donga. Men vänta, under VM så... Där får man bara chansa på en siffra. Ja. Liksom. Nej, vänta. Det var... Spanjoren åkte ut direkt, va? 30 sekunder kvar. Ja, fila på den där så ska jag... Italien åkte väl ut också. Ja, men jag undrar om det var Donga alltså. Det låter väldigt länge sedan. Jag säger 3 nu. Kan det vara så enkelt? Hur många är regerande mästare? Brasiliens förlust mot Uruguay kommer jag inte ihåg bara helt enkelt. Det är ju någon sån här... 15 sekunder kvar. Ja, men den heter ju Min Raza. Ja, bra då. Bra. Det var inte något sånt. Säg det. Säg det snabbt.
Maracana, när de torskade mot Tyskland. Maracanazao. Eller något sånt. Och där var tiden ute. Ja, just det. Första frågan då. Vem gjorde Sveriges mål mot Costa Rica och vem ersatte Olle Nordin efter mästerskapet? Det var Johnny Ekström som gjorde målet mot Costa Rica. Och sen glömmer jag alltid bort... Han heter Andersson. Det räcker ju med efternamn i alla quizfrågor, så att Andersson säger vi. Det står bara helt still på förnamnet. Ja, nej, men efternamn godkänner vi, tror jag. Annars får domarteamet säga något annat. Hur många VM-mål ligger Klosses rekord på och vem var Brasiliens förbundskapten VM 06? Vi säger 15 och i brist på annat så säger vi väl Dunga, om inte vi ska säga. Vi säger Dunga. Ni säger jag kommer inte på något annat nu. Eller vill ni ändra er? Vi säger Carlos Alberto då. Nej, vi säger Dunga. Ja, ja, ja. Säg det fort. Måste ha svårt. Okej, Alberto. Ja, ja. Så var det ju sista frågan då. Hur många regerande mästare åkte ut i gruppen av de fem VM-slutspel? Du hade en bra känsla där. Och vad kallas jag säger, tänker jag, om det är två så hade det inte ens varit en fråga. Ja. Ska vi säga tre då? Ja, tre säger vi. Och vad kallas den där förlusten Brasilien åkte på mot Uruguay VM 1950? Ja, med reservation för uttalet. Mina det så här och så. Mm. Vi går igenom svaren. Johnny Ekström och Nils Andersson. Andersson. Precis, exakt. Får du rätt för? Ja, exakt. Jag tänkte Olle hela tiden, men det var Nisse. Ja, bra. Det här med siffror kan ju alltid vara lite lurigt. Det är ju, stämmer. Det är ju 16 mål. Ja, det kan man ge sig till. Ni var ju väldigt nära. Ja. Förbundskaptenen var Carlos Alberto Pereira. Bra, det gör du väldigt, väldigt bra. Så starkt. Ja. Ja. Det är ju imponerande. Det är, ja, det är sjuk. Den är sjuk. Som man kanske glömmer lite sådär. Så var det ju då, hur många av regerande mästare åkte ut i gruppen? Fyra. Det är Frankrike 02, Italien 2010, Spanien 2014, Tyskland 2018. Det är osannolikt många. Ja. Mm. Och... så är ju vad det kallas då, den här förlusten, Maracanazo. Den var Maracanazo, den andra var Mineiro. Och där får ni fel. Ja, just det. Ja, det är om, det var tvärtom. Ja, det är tvärtom. Ja. Oh, fan vad slarvigt. Åh, oh, gud. Nu ryckte de, Tyskland, nu ryckte de direkt. Ja, ja, ja. Maracanazo var ju... Just... Det var ju den, och sen så bara blev det så... Jag kan ändå känna mer, för att ni torskar poäng på 15 månader, var 16, och så var den där som nästan låter likadant, fast det var 1950 och så... Ja, 20. Så att, ja, tre poäng tog ni, hälften. Men ni var ju faktiskt ganska nära på att ta lika många poäng, tycker jag. Som Leo och Adam. Men 5-3 står det till er. Det gör det tydligen. Ja, så att, stabil ledning. Är vi favoriter nu? Ja, det är klart ni är, eftersom ni leder i matchen. Ja, det vore ju konstigt om de var favoriterna och ligger under. Skakar och press. Ja, ja, verkligen. Det känns väl bra, va? Ja, det känns rätt okej. Jävla äckligt. Och hur känns det här? Nej, jag har varit förberedd på det här hela tiden. Så, alltså, det här känns bra. Ja, jag är nöjd. Ja, härligt. Det är kul att vara här. Ja, kul att ha dig här. Tack. Vi går vidare till nästa moment som är Mr. X. Och det här vet ni ju hur det går till. Och i det här avsnittet så letar vi efter en spelare. Och jag kommer läsa upp ledtrådar från 10 poäng. 8, 6, 4 och 2. Ni trycker när ni tror att veta. Och då skriver ni på whiteboarden, vänder den upp och ner. Då har ni låst in ett svar, ni kan inte ändra er. Och er motståndare kan inte ta den poängen. Ni vet, det är glasklart. Ja. Då tycker jag att vi kör igång på... 10 poäng. Vem är det vi söker? Den vi söker är inte aktiv. Som 17-åring representerade han sitt land under VM 1998. Men trots att den här spelaren sammanlagt spelade 4 VM-slutspel nådde han aldrig längre än gruppspel. Så kan det ens vara. Jag tänker också om det kan vara det. Så vi tänker lite där. Alltså. Nej. Eller längre gruppspel. Det är det som är. Vi går vidare till 8 poäng.
Under klubblagskarriären har den här spelaren varit proffs i 6 olika länder och spelat för klubbar som bland annat Real Madrid, Chelsea och Sampdoria. Där sprack den, kan man säga. Kan det vara den här? Har han varit överallt? Ja, men det känns så. Nej, han det kan inte vara. Han fan så helt snett ute på. Vad lurigt här. Nej, vi går vidare till 6 poäng. Denna anfallare har vunnit Champions League 3 gånger och det med 2 olika klubbar. I 2 av finalerna har han dessutom klivit fram som målskytt. Han har vunnit skytteligan i La Liga 1 gång. Nej. Jo, det kan vara. Det kan vara. Bara att han... Jo. Vi kör. Adam och Leo låser in på 6 poäng. Och då vill jag att ni skriver där och vänder på whiteboarden. Så kan jag fortsätta då till 4 poäng. Som lyder så här. Det var säsongen 2005-2006 då även klubblaget vann ligan. Under karriären har han spelat med stora namn som Henrik Larsson, Ronaldinho, Wesley Sneijder och John Terry. Åh, som Sneijder måste det vara. Det var så. Ja, jag har spelat med stora namn. Sampdoria, Real Madrid. Ja, Chelsea. Ni trycker, skriver. Och vänder på den. Så ska jag också läsa klart 2 poäng. Snyggt. Då läser jag 2 poäng också som lyder så här. Trots framgångarna i FC Barcelona byttes denna anfallare år 2009 bort från klubben till förmån för en viss Zlatan Ibrahimovic. Men det skulle visa sig vara en lyckad bytesaffär för spelaren vi söker. Säsongen 2009-2010 vann han Champions League och samma sommar spelade han VM för Kamerun. Och då ska vi titta på Adam och Leos svar som var på 6 poäng. Samuel Eto'o. Och ni svarade på 4 poäng. Du håller nästan kvar där, du vill inte visa. Nej, lite så. Eto'o. Då kan vi titta då på facit. Vem var det då? Oh. Är det rätt? Det är ändå... Ja, men visst är det jag det. Jag var bara i Sydamerika och, det... och härjade runt. Ni var i Sydamerika? Jag var det i huvudet. Så jag tänkte aldrig... Jag var i Europa. Fan, vad sjukt. Ja, men det är helt tiltad av Real Madrid eftersom att aldrig spelade för dem. Liksom. Nej, luringen. Den är, samtalet den är tycker jag var en liten mindfuck. Mm. Men ni tog det... Bra. Ja. Mm. Ja, det där känns bra. Vad snackade där på 10 poäng redan? Ja, men då var vi inne... Leo var inne på... Owen. Jag tänkte ung 98. Mm. Ja, han har gått vidare i gruppspelet, tänkte jag. Var ni där också? Ja, då var vi ju direkt på. Så blev det så här. Ja, det, jag vet inte vad det var som fick mig att liksom känna att det här känns jävligt rätt. Alltså det man börjar tänka är så här, okej, vilka, hur många länder är det som faktiskt inte går vidare från gruppspel? Så det måste vara ett halvdassigt VM-land liksom. Mm. Då, och eftersom vi också nämnt Kamerun. Just det, vi har ju varför. Vi så kändes det ju inte omöjligt. Så att... Och ni tog det på 6 poäng, var det... Fråga Adam, han som kläckte. Nej, jag vet var inte. Var det 3 sedan? Nej, det var någon där uppe. Ja, okej. Okay. De har det med sig också. Alltså, de är otroliga. Ja. Men det finns ju fler gudar. Ja, det är ju inga faktiskt. Kanske. Nej, vi får se. Men han fick ju hjälp från honom. Ramen är bra ju. Ingen som målar man en snäcka. Ja, det är ju det. Det, är det. Så han där uppe en kille på en annan våning bara som sitter och ropar ner. Har inte ni honom också? Nej, det är kanske det som är skillnaden. Ja. 11-7 står det till det nu. Det gör det faktiskt. Ja, det gör det. Jag ska vara så glättig. Ja, 11 mannar mot 7 mannar, där har du skillnaden. Mm, ja. Ja, men det är viktigt att hålla tätt. Bara vi inte torskar med mer än 20. Nej, det vore pinsamt. Osh! Hur känns det då? Precis som väntat. Ja. Precis som väntat. Mm. Gillar ni startelvan? Nej. Gillar ni något moment? Inte så inte jättemycket. Idag. Gegenpressen i vanliga fall, men idag står Leo på andra sidan. Jag gillar Wikipedia-grejen tycker jag är kul. Den gillar jag. Mm. Ja, den gillar. Kan den komma sen? Ja. Vad kul. Mm. Ja. Gegenpressen idag är ju bara klubbmärken. Ja, jag vet. Det är givet. Jo, jag förstår hur det är upplagt. Det har vi ju förstått. Ja, gillar ni start här då? Nej, vi har varit riktigt usla. Vi skiter i det här momentet. Nej, vi tar oss vidare och vi går till start här då. Start
Startelvan går ju till så att ni kommer få se en känd elva. Ni kommer totalt sett få se tre stycken och så kommer det saknas tre namn. Och ska ni då ge mig vilka de här tre spelarna är. Och då får ni gärna använda whiteboarden. Och om ni känner redo så börjar vi med den första startelvan som är Brasiliens startelva mot Frankrike VM 2006. Mm-hmm. Spännande. Kvartsfinal var det. Frankrike vann ju den här. Jag funderar på om det är... Kan den här personen ha varit med? Vad han är? Om det är han på topp, det är inte han. Det kan inte vara... Jo, det kan det vara. Det kan det verkligen vara. Fan, det är mitt fält där. Vad ska vi... Nu är det 30 sekunder kvar och när tiden har gått ut då måste ni droppa pennorna. Jag tror det är... Är det någon sån här konstig, någon sån här dyrer? Men var han där nere? Ja, men nej, det är sant. Vi måste skriva av. Det är inte Emerson på mitt fält. Oj, nu börjar jag. Ja, det är 10 sekunder, vi måste skriva. Kör han på mitt fält. Ja, men vi chansar. Ja, det är sant, men kör. Och 5 sekunder kvar. Det är och där droppar vi pennorna. Den var svår. Den var ingen bra. Ska vi börja med Ramin och Jonas då? Den var riktigt. Jag får Ramin och, borta. Precis, när jag droppar pennorna. Så. Jajamän. Och kan vi visa för kameran där vad ni har? Ronaldo, Roque Junior och Emerson. Han skadade ju sig. Vi tittar på vad ni har svarat. Ronaldo, Emerson och Miranda. Ja. Så att ganska lik där. Vi tittar på facit. Ronaldo har ni rätt på. Fan, och Juan. Det var ju min gubbe. Jag tog ju bort Juan här. Jag skrev Juan slash Roque Junior. Det var tråkigt. Svårt att se. Ja. Det är svårt att se nu. Men det stämmer. Kan vi säga varje gång. Ja. Den var lurig. Den var lurig. Vi har tagit in på Luis Fabiano. Så långt ner var vi och grävde. Ja, det blev ju 1-0 Frankrike. Henri var det som avgjorde. Jag hade behövt den där. Ja. Nej, det lönar sig fortfarande. Det finns gott om tid. Lag, liksom. Juninho. Ja, det är... Det är skämt, ja. Även Zidane var ju en rejäl stjärna i just den här matchen. Just det. Mm. Vi går vidare till nästa startelva som är Chelsea startelva mot Manchester United. Champions League-finalen 2008. Ser ut så här och då går klockan igång. Skulle kunna vara den. Vad fan? Ja, precis. Skulle kunna vara. Nej, det kan. Nej. Skulle kunna vara. Just det. Är det han på mittfältet? Ja, det är det. Och det kan nog vara det. Sluta, det är 1-1 efter full tid. Här är ju då... Han skulle jag tro. Ja, det är nog inte omöjligt. Om det inte är en luring då att det tycks är så att han har kommit in i mitten. Nej. 20 sekunder kvar. Okay. Jag skulle ta bort den. United vann på straffar. 6-5. Nej, jag vet om det. Ja. Han lägger en straff. Vem? Han. Där, istället för honom. Jo. Istället för vem? Istället för den jävla storyn. Nej, men jo. 5 sekunder kvar. Det kanske är gjort 3. Nej. 2. Fan, jag tror det är 1. Och där droppar vi pennorna. Och då börjar vi med... Ni ändrade... Ja, vi fick en... Rejält i slutet. Ja. Nej, men det blir Cole, John Obi Mikel och Carvalho. Joe Cole alltså. Joe Cole, ja. Och då tittar vi på vad ni har svarat. Ja, vi är identiskt. Ja. Ja. Och så tittar vi på facit. Och... Ballack! Bommar tysken där. Adam. Ja. Jag tror det var definitivt mycket tyngre lag. Ballack borde jag ha tagit. Ballack är anledningen till att jag har nummer 13 när jag spelar fotboll. Alltså, är det så? Ja. Ja. Men det var ju tur att jag inte gick på din jävla skit. Och Joe Cole. Där. Jag vet inte, jag håller alltid på sådär. Det är aldrig stämmer. Han har jämna steg i alla fall. Rädda en pinne för oss. Han skimmar nästan inte tappar. Ja, det var den ni ändrade i slutet. Ja, men jag kände på mig att Joe Cole, han sa det. Hade ni innan då? Ja, han ville ändra till Anelka sista 10. Hade Joe Cole, Anelka, Joe Cole. Och sen kände jag, nej, nu går vi tillbaka. Ja. Nu får Leo storhetsvansinne här. Bra. Ja. Stark elva får man säga. Ja, verkligen. Ja, riktigt stark elva. Vi går vidare till den sista startelvan och då är det en svensk startelva. Det är AIK startelva mot Kalmar FF. Sista matchen av Allsvenskan 2018. Ser ut så här och då går klockan igång.
Det var ju inte så länge sedan, antar jag. Ja, precis. Det måste ju vara ju. Var han med då, kanske? Nej, men han skulle skriva det. Va? Jaha, sorry. Jag tror det bara, men jag är inte absolut var han säker. Vem eller? Kan ha spelat mer på Norling? Nej. C5-2. Nej. Det hade ju sett. Nej, vänta. Vad spelar han då, kanske? Nej, det är för tidigt. Ja, det tror jag. Ja, kör honom då. Så att en wingback. Kör honom då. Och en mittfältare och en anfallare. Han var ju avstängd. Nej, men är det inte den jäveln? Var inte han där då? Vad spelade han då? Nej. Jag vet inte. Han var ju med den säsongen. Ska vi chansa på den här istället? Ska vi ta den? Vi tar honom. Nej, var han där då? Ja, det tror jag. Anfallare. 3. Bestämde du. 2. 1. Det där känns... Tiden ja, ute. Det där. Ja, men skit. Okej. Okay. Ja, skit i det bara. Ja. Vi tittar på... Ni suddade någonting. Ja, vi säger den väl bara. Men du, ja. Det är fel. Men, eller det, ja. Ja, vad har vi då? Lundström, Larsson och Avdic. Snurrade vi med den igen. Ja, vad säger domarna? Är det... Alltså, vi har sagt ett namn, men det är fel. Det är okej, det är ett riktigt svar. Vi skriver ju Daniel Sundgren, Sebastian Larsson och Stefanelli. Daniel Sundgren kanske man skulle ha haft med. Ja. Det här var ju lite lurigt, för att Larsson var ju med i startelvan. Men han fick ju, jag tror att det var magproblem, så han dök ju faktiskt inte upp. Han var ju med i den officiella startelvan, men dök inte upp på plan. Så att ni ska få se svaret här. Det var ju så att Stefanelli och Rashidi som hade ju den där Black Panther-massan. Just det, det här är ju fan. Så då får ju Avdic med vår poäng där. Den är helt otrolig. Ja. Vi suddade för att inte göra bort oss. Ja. Men... Jag tror faktiskt att Sebastian Larsson satt på muggen precis innan de skulle dra. Det går inte. Han fick nog kramp i benet, tror jag. Det var att han satt på muggen. Hur ska du ha det? Hur länge satt han på muggen? Måste tänka lite. Och sen fick han fick nog jävla i benet. Det gick inte. Oh. Men hur länge, då bajsar man ju länge liksom, på kramp i benet. Ja, kanske. Ja. Eller så han var inte med i alla fall. Nej. Men han var ju med i den officiella startelvan. Ja. Tycker jag det är rätt i alla fall. Man fattar att Leo är pappaledig när det blir mycket frågor om liksom, rörelser i kroppen. Och... Ja, men han sa hela på muggen. Ja, han gjorde det. Ja, men 15-11 står det till er. Det blev helt jämnt i det här spelmomentet helt enkelt. Så det är fortfarande 4 bakom. Nu ska vi gå vidare till Jonas favoritmoment. Jag har ändrat mig. Ja, och karriären går till så att ni får se totalt 3 spelares karriär. Ni ska gissa vems karriär det är. Man får 2 poäng för rätt svar. Man trycker när man tror sig veta. Och då får man svara först, logiskt. Svarar man fel, då går ju frågan över till andra laget. Då får man också 2 poäng om man svarar rätt, helt enkelt. Så att, totalt kan man ju ta 6 poäng i det här momentet. Är ni redo? Absolut. Ja. Då drar vi igång med första spelaren. Vem är det här? Jag tryckte Leo. Behöver vi ett svar? Matija Kessman. Det är rätt. Snyggt. Imponerad. Du var där, Johan. Ja, jag var där precis. Vad tog du på? Också. Nej, men miljarder med mål i PSV och miljarder klubbar. Ja. Snyggt. Fan. Imponerande. Vem var nära? Vi går vidare till nästa spelare. Vem är det här? Leo. Det är Derek Boateng. Ja, det hade jag sett. Snyggt. Också spelat i ganska många klubbar under kort tid. Jag hittade inte AIK, det var den jag såg jag där till slut. Vad började läsa på Jerusalem? Kom inte på Köln. Jag såg inte AIK precis som Jonas sa här, utan jag började på Köln och gick ner. Sen så är det ju fulla Morayo, det är ju Leos lag. Ja, det är det. Det är för enkelt. Stora avtryck där. Nej, men så gick jag upp och såg AIK. Det ja, den här trodde jag ni skulle vara jättesnabba på. Men ja, den är lite lurig. Vi går vidare till sista spelaren. Vem är det här? Leo Adam. Hällde på stigen. Ja, det är alldeles rätt. Full pott. Snyggt.
Det går inte att säga så mycket annat. Nu börjar det bli lite uppförsbacke, 21-11. Ja. Men nu ska vi börja jobba, säger vi. Ja, nu är det liksom uppvärmningen klar. Ja, men bara vi inte förlorar mer än 20. Vi bara vi inte förlorar mer. Nu flyttar vi om lite positioner och anpassar oss efter spelet. Du brukar ju annars vara riktigt vass. Ja, men det här var det, de två första bara låg jag någon sekund efter. Den sista hittade jag inte alls. Mm. Nej. Ja, nej, det var lurigt och väldigt bra jobbat av Leo och Adam. Mm. Måste säga. Det gick bra. Ja, det gick bra. Då går vi vidare till väggspel. Och väggspel går ju till så att vi ofta söker en trupp, eller det kan vara liksom en skytteliga vinnare eller sånt där, och då bollar man helt enkelt över det. Man säger en spelare som man tror, eller ett lag eller vad som helst, och så ska de andra svara. Och tills någon svarar fel eller svarar ett namn som redan har namngivet, så förlorar man helt enkelt. Och ni leder ju, så ni får ju, jag tycker ni får välja. Vill ni börja eller vill ni att de ska börja? Vi börjar. Ja, det är en fördel att börja, så vi börjar gärna. Ja, ni börjar. Det handlar om en trupp. Då, innan jag säger vad truppen heter och vi drar igång, så vill jag bara ge förutsättningarna. Det är de som matchar in rätt i truppen är spelare som har gjort en ligamatch. Det kan vara inhopp också. Men alltså, de ska ha spelat en ligamatch för klubben den här säsongen. Och då drar vi igång då. Och ni börjar helt enkelt. Ni vet ju redan, ni som är rutinerade. Man kan ju anteckna och sådär. Föra protokoll, vad som har sagt och så. Det är... spelare i Manchester Uniteds trupp 98-99. Och då vill jag att vi har ett namn här. Vi börjar med... Ja, det var min första också. Teddy Sheringham. Roy Keane. Dwight York. Jag köper det. Dwight York. Andy Cole. Ja. Det kan vara så. Jag sa den här. Schmeichel. Peter Schmeichel. Paul Scholes. Ja, Paul Scholes. Paul Scholes. Den där killen. David Beckham. Ja, det är rätt. Nicky Butt. Också rätt. Solskjaer. Ole Gunnar. Ja, rätt. Phil Neville. Rätt, va? Gary Neville. Nu börjar det bli svårt. Den här var det. Ja, Ronny. Han med, Ronny Jonsson. Rätt. Dennis Irvine. Ja, rätt. Jesper Blomqvist. Rätt. Vad är det mer för några? Nej, nu är jag nere på luriga namn här. Alltså. Det är typ såhär Luke Chadwick och sånt skit. Men det är fan vad spelar det match. Behöver du ett svar? Jag ska säga Chadwick. Ja, han kör det. Chadwick. Ja, nej, det är fel. Fan! Helvete. Den var ganska viktig här... för oss. Seger till Jonas och Ramel. Det måste ju kännas skönt. Det var positivt för oss. Ja, det brukar vara så. Ja, men det var kul. Man tar poäng. Vad roligt. Var han med redan då? Nej. Jag vet inte. Knappar in lite grann. Alltså, momentet är över. Ja. Fan, det där var... Men ni nådde ju väldigt långt allihop, va? Ja, men det känns som att det finns vissa namn som... Jag gick fort med det. Jag tror... Ja. Jag skulle ha... Vi skulle vänta en sekund till, så hade jag... Kan man få se listan? Vad gjorde du? Vem var andre målis? Var det Pilkington? Raymond van der Gaal. Van der Gaal. Var det det? Jag vet inte, jag undrar. Nej, det var någon annan. Alltså. Här har vi truppen. Michael gjorde väl det. Ja, det var van der Gaal. Det var van der Gaal, ja, du ser det. Jordi Kroij. Giggs. Ja, Giggs hade man kunnat säga kanske. Inget om Giggs. Men Henning Berg var ju också. Vår sista. West Brom funderade på. Fan. Greening var ju den som... Jeppe Blomqvist. Ja, men van der Gaal hade vi tagit. Inför men trist. Jag tror om det var vintern. Trist. Och... John Curtis. Ja, det är han som ett gäng matcher. Ja. Det här är den här säsongen var runt om trippel. Jo, då hade vi mig och Fan Berg, då hade vi nog klarat det. Ja. En Giggs. Ja. Ja, Giggsen. Man glömmer nästan bort de här klassiska spelarna lite grann. När man i det här i ett sånt här moment. Vi hade två till faktiskt, så vi hade kunnat klara två omgångar till. Så det inte vi. Så ni jagar ni mer poäng nu? Nej, men vi bara förklarar vilka som vann momentet. Ja, men det gjorde ni ju. Mycket riktigt. Härligt.
Då var vi klara med det där momentet. Och ja, då är det ju bara två moment kvar. Det är ju först på bollen och gegenpressen. Och då får ni ju bestämma här vem som ska ta vad. Och först på bollen antar jag att du ska köra. Ja, för fan. Och först på bollen kör Adam. Adam först på bollen, Tony Nilsson. Ja, det här blir spännande att följa. Nu ska vi se hur det går. Först på bollen alltså, Adam mot Jonas, och jag kommer ställa 10 frågor. Ni trycker när ni tror er veta, och svarar man rätt så får man 1 poäng. Svarar man fel går det över till den andra, och då har man också chans på 1 poäng. Nu gäller det att leverera här om ni ska vinna. 21-14 står det. Usch. Ja, men du brukar vara vass på det här. Säg inte så. Nej. Adam, du brukar också vara ganska bra på det. Det gick bättre senaste första gången. Ja. Så att, vi får se. Men Jonas, Jonas är snabb. Jag ser att han är flink i fingrarna. Så jag skakar lite faktiskt. Jaså? Ja, ja. Så pass nervös. Så. Mm. Du känns lugn? Eller? Nej, inte dugg. Nej, okej. Okay. Det är panik där inne. Ja. Ja, vi börjar med första frågan. Och då ska vi lyssna, spänna öronen. Och det jag vill ha från er, vilken är den här matchen? Och då vill jag ha vilka som möts och vilket år det är. Linderot är där, men det kanske mest är för att tala om att det är 34 meter till mål. Det ser ut att bli Petter Hansson. Jonas? Det är Parken. Petter Hansson drar in den där. Vilka möts? Danmark, Danmark-Sverige, och det här är ju år 2006. Nej. Fel. Fel. Det är ju inte 6. 2005 då? Också fel. Ja. 2007. Ja. Men det är Petter Hansson som drar in frisparken i mål i alla fall. Ja, en kvall där. 2008 var det. Ja, precis. Skönt. Mm. Och din för detta kollega där som körde referatet. Fan också. Ja, men du var ju där nästan. Nej. Mm. Halvt rätt tycker jag. Ja. Vi ser. Om det blir oavgjort så vinner vi. Liten, en liten guldstjärna. Hade Jonas förstått hur borta jag var, då hade han väntat 10 sekunder till och listat ut det där. Mm, nej, men jag hade nog sagt någon sex ändå. Det var bara så. Ja, inga poäng där. Vi går vidare till andra frågan. Vem gjorde Sveriges 1-0-mål i matchen? Adam? Johan Elmander. Ja, det är alldeles rätt. Bra! Snyggt. Snyggt där. Han gjorde även 3-0-målet. Golmander. Då kan ni gissa att det inte blir en fråga om det. Fråga 3. Vilken spelare har gjort flest landskamper för det danska landslaget? Ingen som vill chansa. Inga minuspoäng. Peter Schmeichel. Ja, det är alldeles rätt. Fan, alltså. Det är lite snygg spelförståelse där, ta en keeper. Det var ju så jag tänker på. Lite så, det är, man tänker många år liksom. Ja, snyggt. Vi går vidare till fråga nummer 4. Vilken spelare har vunnit Champions League flest gånger? Inklusive Europacupen eller bara Champions League? Champions League. Jonas? Ramos. Fel. Adam, vill du chansa? Kostar inget. Ronaldo. Cristiano. Cristiano Ronaldo, rätt. Helt bra. Otroligt. Fint. Det är klart. Vi går vidare till nästa fråga. Cristiano Ronaldo ligger just nu tvåa i Serie A:s skytteliga. Vem var den senaste Juve-spelaren att vinna den? Juventus-spelare då, för att vara helt korrekt. Jonas. Jag tar bara något jävligt långt tillbaka, att det är något lurigt där. Så jag säger Trezeguet. Det är fel. Ja. Del Piero. Det är rätt. Krossar jag. Vet du vilken säsong det var? Nej. Nej. Nu vet jag inte. 2007-2008. Oj, fint. Du är väldigt bra på dina chansningar. Ja. Eller det känns som chansningar. Det stod mellan Del Piero och Trezeguet. Men ja. Ja. Ja, nej. Man har lite flyt. Ja, men snyggt jobbat framförallt. Vi går vidare till fråga nummer 6. Del Piero gjorde 91 landskamper för Italien. Hur många mästerskap spelade han? Det är bara chansar här, men då säger jag 5. Ja, det är fel. Ja. 4.
Det var lite kul om du gissade rätt. Nej, det är fel. Det är fler än så. Det är sju stycken. 96, 98, 2000, 2002, 2004, 2006. Det är nästan dåligt att inte komma upp i 100 om man är med så. Vi tar den sjunde frågan. Hur många svenska spelare i Bundesliga just nu? Jonas? Jag drar till med en siffra och då säger jag 4. Fel. Nej, det stämmer ju inte. Det är fler typ. Adam? 6. Också fel. Ni var där mittemellan, det är 5. Fan! Det är Emil Vent. Forsberg, Oscar Wendt, Robin Quaison, Ludvig Augustinsson och Sebastian Andersson. Är det. Finns det inget glömde faktiskt Forsberg. Något B-lag som inte stämmer där? Ja, jag gjorde det. Ja, det gjorde det. Vi går vidare. Robin Quaison och Sebastian Andersson ligger på imponerande 12 mål i Bundesliga. Vem var det senaste svensken att göra minst så många mål under en säsong? I Bundesliga alltså. Martin Dahlin. Fel. Emil Forsberg. Också fel. Marcus Rosenberg faktiskt. Åh, Rosi. Vad bra där. Fan. Glömmer kanske också lite bort. Ja, han var bra där i benen. Näst sista frågan då, i först på bollen. Vilken svensk har gjort flest matcher i Bundesliga? Jonas? Conny Torstensson. Fel. Ja, det borde vara Ronny Hellström då. Rätt. Snyggt. Vi tar den sista frågan. Vilka vann det första världsmästerskapet? Jonas? Uruguay. Rätt. Ja, i alla fall någonting. Skitbra. Ja, du var ju nära på första och så tog du sista. Ja, otroligt dålig där. Nej, det var bra. Det var otroligt. Ja, men det var... Du fattade ju momentet i alla fall. Nu ligger du risigt. Men, det här kan du hämta upp. Ja, då är det alltså dags för GG-pressen. Det står 26-15 till er. Nu är min favorit ändå. Ja, det måste jag faktiskt säga. Det är det. Och får väl se då om det kanske blir en choke av Leo och Rami fortsätter att briljera. Men ni är båda väldigt duktiga på det här momentet. Så att, det kommer bli väldigt, väldigt spännande. Det här ser jag extremt mycket fram emot. Och det hoppas jag att ni där hemma också gör och även är med och gissar med era kompisar. Nu tar vi oss vidare till alltså sista momentet. GG-pressen! Ja, Ramin, dags för GG-pressen och du har ju faktiskt pressen på det här i och med att ni ligger under. Hur känns det? Du brukar ju vara riktigt vass på det här. Ja, nej men nu är det lite mer avslappnat. Alltså. Men ja, vi har egentligen ingenting att spela för här i sista momentet. Men vi får se om det blir sämre då för mig. Jag gillar ju att ha något att spela för. Det är till och med psykar om när de inte är här. Det gillar den taktiken. Ja, men om du känner redo... Totalt så kan du få se 20 fotbollsspelare. Du har 50 sekunder på dig. Du säger pass när du inte vet. Och när du har sagt ett namn eller pass så går vi vidare till nästa. Okej. Är du redo? Ja. Då drar vi igång. Pass. Brasse. Rodriguez. Turan. Pass. Mittsjö. Rui... Ricardo. Mereles. Svensson. Costa Corta. Pass. Mayer. Sammer. Pass. Cashman. Lodge. Pass. Daniela. Perotta. Du Zapata. Se vad kontrollrummet säger om den sista, om det där var ett svar inom tiden. Ja, Rami, du kan ställa det där. Hur kändes det? Jag gick ju ifrån min taktik helt. Kanske för att det är du vill vara riktigt snabb. Ja, men nej, att jag lägger för mycket tid att tänka för att jag vet att jag kan. Men, och då vill jag få ut. Ja, man kände nästan lite det. Man vet att du har det på tungan. Och så börjar man märka att nu går tiden. Mm. Så nu måste man vill inte riktigt släppa det för man har det. Ja. Ja, otroligt stark ändå. Verkligen. Ja. Vi får se. Jag har inte facit än, men du känner nog vilka du hade rätt på och så vidare. Vi gör så att vi tar in Leo och Adam. Mm.
Ja, då har vi tagit in Adam och framförallt Leo då, som ska svara på Gegenpressen. Du möter ju en, det är liksom två Gegenpressen-giganter som ställs mot varandra. Du möter ju Ramin här. Du vet ju inte hur många rätt han har, men vad känner du? Nej, men om man ser till tidigare matcher så har Ramin tagit mer poäng i Gegenpressen än jag har gjort. Mm. Så han är ju Gegenpress-gubben. Och det innebär ju att jag måste räkna med att han tar 20. Och alltså måste jag ta 9 för att köra oavgjort här. Klara oavgjort. Ja. Vad skönt om du bara, om du känner att du är så iskall att du sätter de första 9 och sen bara slutar. Sen slutar. Det är kaxigt. Det är kaxigt. Ja, känner du dig redo? Nej, men vi kör ändå. Ja, du vet hur det går till. Du ja. Säger pass om du inte kan så går du vidare. Leo är redo, då drar vi igång. Assunção. Ricardo Rodriguez. Marcus Thuram. Pass. Pass. Ricardo. Meireles. Victoria Svensson. Det är fan Baresi. Pass. Holtby. Summer. Pass. Cashman. Det var han igen. Pass. Pass. Det är Prota. Atalanta. Pass. Darius Serna. Junior Paulista. Ja, du hann med samtliga spelare innan tiden borde gick ut. Det tror jag aldrig hänt tidigare. Men vi får se om du hur många rätt du hade. Du kan ställa dig där, Leo. Alla de sista. Serna och Junior. Och du var snabb. Man vill ju vara snabb. Tiden tar ju slut. Ja, så är det ju. Vi kan väl gå igenom spelarna innan vi redovisar hur många rätt och vem som vann den här bataljen. Den första spelaren som vi hade var ju, ska vi se, Marcus Assunção. Ursäkta mitt uttal, det är inte helt korrekt. Nästa spelare är Ricardo Rodriguez. Tredje spelare Marcus Thuram, uppmärksammad med sitt målfirande senast. Den här spelaren är ju Jonas kanske kan det? Nej, det är lite lurig. Otman El Kabir. Är det Otman? Ja. Ah. Det känns inte igen. Alltså. Nej, verkligen. Gick sen till FC Ural, tror jag. Ja, just det. Ja. Och nästa, en svensk, Mattias Johansson. Det var det, okej. Okay. Sen hade vi målvakten här då, Ricardo. Och Raul Meireles byter ju ofta look, kan jag väl lite livligt säga. Ja, den där frillan kanske lite större. Victoria Svensson hade vi sen. Och Costa Curta. Ja, såklart. Raul Albiol. Där ja. Är det Albiol? Och Lewis Holtby. Nästan spelar man börjar glömma bort. Ja. Sådär. Mattias Sammer. Anselmo. Och sen apropå spelare man glömmer bort. Verkligen. Du gjorde många mål. Ja, jätteduktig. Ja, jätteduktig. Matija Kessman. Har vi där. Thomas Skuravi. Ursäkta mitt uttal där. Christiane. Har vi där. Och Simone Perrotta. Duvan Zapata. Ja, det är det ju. Fan vad dåligt. Där är ju Serna. Och Juninho Paulista, sista spelaren i dagens Gegens. Ja. Då har jag fått resultatet. Och ni båda gjorde ju starka insatser, det var ju väntat. Men Leo hade 12 rätt. Igen. Och Ramin hade 9 rätt. Vilket betyder att ni vinner och är klara för semifinal. Kul, ja. Roligt. Väldigt roligt. Ja, väldigt starkt jobbat. 38, det är bra. Ja. Har ni funderat över någon sån här drömmotståndare? I semifinaler såklart, det är ju alltid bra motstånd. Bobby och Ranegi. Bobby och Ranegi vinner. Det är mobbing känner jag om. Ranegi, fina killar. Väldigt fina. Klart det. Ja. Nej, men vi vet väl inte hur någon är i andra gruppen egentligen. Nej, exakt. Jag tror att det vi sa var att om vi skulle råka möta trean i vår egen grupp i semi, vore det väl det värsta om man redan har slagit dem, för då har man allt att förlora. Ja. Men det vore kul att ställa som Kviborg, tror jag. Ja, det känner jag. Kviborg inte för att han Kviborg, bara för att det är kul. Kviborg och Vicky har vi inte koll på.
Har ni någon sån där drömmotståndare ni skulle vilja få i slutspelet? Nej, men vi ser väl mest fram emot att möta dem i finalen igen. Och liksom, nu när vi har lagt upp... Nu är det kaxiga Jonas tillbaka. Ja, precis. Nej, men vi visste att vi skulle torska idag. Ja. Ni har bara lurat in oss. Ni är ledsna. Nej, helt väntat. Nej, men det var inte Mind Games att ni är favoriter. Ni var ju dunderfavoriter. 14 poäng! Skojar! Ni har ju bara lagt det så att vi ska... Nej, sen får vi se om vi klarar. Klarar vi kvarten, då får vi se. Liksom. Och sen blir det... Men blir det final och vi möter dem igen, då kanske vi kör en annan taktik inför och under. Ja. Och liksom spela bort dem på ett annat sätt. Men det var väldigt rolig fight att följa. Två extremt duktiga lag. Och jag tycker också att just att ni vinner så klart med alltså 38-24 mot ett så pass bra lag. Säger ju en del om hur bra ni är. Nej, men vi är jättebra, men det är ju, vi är ju jättebra uppenbarligen. Ja, men ja, det går bra. Det är ju de också. Liksom. Vi blir bättre och bättre, känns det som. Ja, verkligen. Idag var nog vårt bästa samarbete. Ja. Det är också klassiskt bra turnerings, alltså laget man växer i turnering, om det nu stämmer. Ja. Fast man ska även ha en skitmatch under turneringen. Så det är bra att man liksom får lite reality check. Det är dumt att ta dem nu i semifinal och final för dem. Så att, man är på tårna. Ja, ja. Nej, nu har vi gjort vår. Ja. Nej, men grymt bra insats av båda. Det var väldigt roligt att följa den här matchen. Det är liksom högsta kvaliteten hittills i, liksom, när man ser till båda lagen. Tycker jag i alla fall. Väldigt bra jobbat. Hoppas ni hade kul, även om ni förlorade. Grattis. Här. Grattis! Ja, stort grattis till en väldigt stark seger här. Hoppas ni har haft kul där hemma också. Missa inte nästa match nästa vecka.